en övervuxen slagghög som knastrar i marken eller en ståtlig herrgård i naturskönt läge. Spåren efter järnframställning i våra trakter är många. och Vissa är så gamla som 2000 år, men andra är från 1600-talet då de första industrierna och järnbruken föddes. Under 1700-talet och 1800-talets första hälft producerade Sverige så mycket järn att landet stod för en tredjedel av hela Europas behov. Men tyvärr sjönk lönsamheten vart efter att omvärlden kom ikapp och vid mitten av 1800-talet gällde det att vinna eller försvinna. På Högbo i Gästrikland fanns ett stort behov av förnyelse. Köpmannen Göran Fredrik Göransson såg potentialen och köpte järnbruket. Han hade riktat blicken mot England och begav sig ut på industrispaning. Där hade ingenjörssnillet Henry Bessemer tagit patent på en ny metod att tillverka stål. Metoden existerade bara i teorin eftersom man själv inte hade lyckats med sina experiment. Men Göransson trodde på idén och köpte en del av patentet. Och det hela gick ut på att blåsa in syre i smält järn så att det renades ifrån kol och andra föroreningar. och På det viset blev det smidbart. Denna process var annars mycket tidskrävande och därför hade lönsamheten blivit ganska låg. Järnet skulle konverteras i en tippbar ugn som Bessemer kallade för konverter. Göransson utförde experimentet vid Eske utanför Hofors och efter många misslyckade försök lyckades den första blåsningen sommaren 1858. I Högbo smiddes det första stålet. Riktigt rostfritt var det inte ännu men stålet klarade av att smidas till och knivar och De här knivarna är ifrån den tidigaste bessemerproduktionen. Stålet exporterades till Sheffield, England, där Anthony Rotherham framställde knivarna och andra varor. Men kanske är de här skridskorna tillverkade på hemmaplan någon gång runt 1860. Bessemer-metoden ledde till att den industriella revolutionen på allvar tog fart i Sverige. I Sandviken lever fortfarande Göran Fredrik Göranssons företag kvar i form av storindustrin Sandvik AB. Den började byggas upp 1862 då Högbos gamla lokaler inte längre räckte till. Och Företaget det blev en stad. Stålforskningen i Sandviken är fortfarande en av världens modernaste och än ökar kunskapen om metallen som bearbetats i våra trakter i minst 2000 år.